Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi öppna de populära Labubusarna. Ja. Och då undrar ni, hur har jag fått tag på en Labubus? För vi kommer inte öppna Lafufus i den här videon. Nej. Vi kommer öppna Labubusar. Ja. Och jag har faktiskt fått den skickad från Danmark till mig. Och jag vet att den är till 100% äkta. Jag har gjort en video där vi fick öppna 2 stycken äkta Labubusar. Ja. Vilka serier var de ifrån? Exciting Macaron och Have a Seat. Ja, du är ju proffs på det. Sen har de även fått en ny serie. Och den heter Big Into Energy. Just nu är det väldigt svårt att hitta äkta Labubusar. Och vi är inget stort fan av Lafufus, utan vi gillar Labubu, eller hur? Och ja, det är i princip omöjligt att hitta äkta Labubusar nu som man kan beställa. Men vi kommer faktiskt öppna en äkta Labubu idag som mamma har införskaffat. Oh my god. Och Och den har skickats ända från Danmark. Oj. Och den är till 100% äkta. Men vilken serie den är ifrån kommer jag inte berätta än. Okej? Jag tänkte först om du kunde visa de 2 vi öppnade i förra videon. ja. Så först från Exciting Macaron-serien så fick jag Soy Milk. Oj, den har lite hår på sig. Och den är helt Soy äkta. Milk. Och sen från Have a Seat-serien fick jag Baba. Baba, ja. Ja. Och det är 2 olika serier. Men den populäraste serien är ju väl ändå Exciting Macaron, eller? Ja. Det är den som de flesta tycker om. Kommer ihåg så var du ändå ganska nöjd med att få de här. Det var Jag är jättenöjd. det var Soy Milk och... Baba, det var mina favoriter av den här liksom. Ja, du gillar ju mest de med öppna ögon från Have a Seat. För det finns ju även de med stängda ögon, eller hur? Men du blir väldigt nöjd av de här 2, eller Jag är hur? jättenöjd. Men du vet ju fortfarande inte vilken serie som du kommer få öppna en äkta Labubu ifrån. Have a Seat, Exciting Macaron eller Big Into Energy. Ja. Vilken serie skulle du helst vilja öppna ifrån? Alltså om jag ska vara ärlig så jag vet faktiskt inte. Nej. Alltså Big Into Energy är liksom ny, så det skulle vara Ja. spännande för jag har ingen av dem. Nej. Men Exciting Macaron skulle också vara kul och Have a Seat, men... Vilken skulle komma på första plats, men tror du? grejen är att jag vet inte så mycket om Have a Seat och Big Into Energy. Men det finns en till jag vill ha från Exciting Macaron. Och det är den här. Så du skulle säga Exciting Macaron. Vilken är det du vill ha ifrån Exciting Macaron då? Det är Litchberg, den rosa. Eller the Green Grape, den gröna. Men helst den rosa. Men du vill inte alls ha The Secret då? Jo, såklart. Ja, du har ju fortfarande inte fått en Secret. Nej. Nej, men varför tror du att Labubusar har blivit så populära? Det är liksom att jag tycker det roligaste är liksom inte att bara ha dem. Nej. Det roligaste är liksom den här stunden att öppna dem och säga liksom vilka man vill ha. Oavsett om man inte får det man vill ha så är det kul liksom. Ja. Det är blind boxes, tror jag. Ja, men är det också det här liksom, alltså överraskningsmomentet kan man Jag säga? man vet ju liksom inte vad det är i, vilken färg, så det är ju det som är kul. Men om du hade vetat redan på förhand vilken du skulle få, då hade det inte varit lika kul, eller hur? Nej. Men vi ser till exempel, den rosa vill du ha, vad heter den ifrån där Exciting Macaron? Litchberry. Skulle du tycka det var kul om du visste, det här är Litchberry, nu ska jag öppna den? Alltså, jag skulle tycka det var kul att ha den såklart, men det, Men det är inte lika men det kul. skulle vara allra roligast om man skulle liksom... Ja, för det handlar väl också lite om att kämpa med att få sin Ja, favorit. exakt, det är det som är kul. Men just nu så är det ju kaos på Popmarts egna hemsida. Och det är i princip helt omöjligt att beställa Labubusar, alltså äkta Labubusar. Ja. Och de äkta Labubusarna köper man ju från Popmart. Ja. Men det finns ju väldigt många fake Lafufus runt omkring. Vad skulle du ge för tips till någon som vill köpa en Labubu och så vet de inte om den är äkta eller fake? Vad skulle du säga då? Vad skulle du ge för tips? Tycker du liksom i onlinebutik eller... Ja, alltså onlinebutik Ja. eller fysisk liksom. Nej, men alltså jag tycker liksom, alltså i alla fall i onlinebutik. Alltså då tycker jag till exempel att man borde liksom, man måste vara, alltså till priserna till exempel. Såklart det kan vara folk som luras när de kostar mycket. Men jag menar, alltså... Om den är för billig så vet Den man är ju. för billig. Alltså så här, till exempel det är många fake som kostar typ 100 kronor. Och då, Ja, från Fyndik har jag sett en massa fake Lafufus där de erbjuder 6 stycken för typ 400-500. Då vet du i princip att då är det ju fake. Alltså, Eftersom
Popmart säljer ju sina 6-pack för typ 1-4 eller någonting. Alltså egentligen så tänker man kanske då, och särskilt om man är typ vuxen och kanske inte vet så mycket om det. Men alltså, jag tycker det är jättedyrt att köpa 6 för 500, och det är det ju liksom. Men man får liksom ändå vara väldigt noggrann. Sen är tips att söka lite på nätet om vad som är äkta och vad som är fake. Liksom. För att så här är det, till exempel Fyndik, där har jag hört jättemånga handla ifrån. Och en 6-pack för 500 kronor. Då får man ändå förstå att på Popmart som säljer de äkta, det är de som har gjort dem. De säljer dem för 1 3, 1 4 per 6-pack. Varför skulle då Fyndik ha dem för 500 kronor? Det säger ju sig själv att det är fake. Och sen så är det ju också att man kan kolla på... det finns ju en sån här QR-kod som finns på boxen som går till Popmart. Och sen också jätteviktigt, alltså jag tycker ändå det bästa är att beställa från Popmart själv. Ja, och det finns ju om man vill ha äkta. Exakt, äkta. Ja, men jag tror att de flesta vill ändå... För att vi kände ju på en sån här fake Lafufus. Och de är inte värd att betala 150. Nej, de är väldigt dålig kvalitet. Men ett annat tips är att det finns några TikTok-lives som Popmart har. Där man kan vara väldigt snabb och få en äkta Labubu. Alltså man tycker ju att typ 300, alltså det kostar ju på vanliga hemsidor. Men sen kan det vara andra butiker som säljer för mycket mer. Men 300 för en äkta Labubu som är bra kvalitet än en fake för 150 är ju mycket bättre. Exakt. Men alltså, jag tycker det är lite intressant, för det här är ju ändå, kan man säga, det är ett samlobjekt, eller hur? Men det är även lite som en leksak. Fast man kan också hänga den på väskan. Varför tror du att den här har blivit så populär bland vuxna? Alltså, det är lite svårt, för alltså, om jag ska vara ärlig så är det typ att hitta barn som har det här, har typ en. Och de brukar inte samla på det. Liksom. Nej. Men alltså, jag tycker det är kul att ha fler liksom, som är vuxna. Men alltså, om jag ska vara ärlig, alltså, jag tror att vuxna, de som jag sett har typ Labubus och samlar på det, de samlar inte bara på Labubus, de samlar på andra grejer från Popmart. Så jag tror att de har hittat något nytt från Popmart som har liksom blivit populärt, och så tänker de att den kan testa och samla på det. Jag tror inte att det är just Labubu. Jag tror det är liksom... Men alltså, vad jag ser ändå så är det väldigt många vuxna som samlar just på den här Exciting Macaron som har flera stycken och hänger på väskan och sånt. Ja. Och det har blivit lite som en innegrej att ha det på sin väska typ. Ja, men vet du vad jag har sett? Vet du vad det började med? Titta, det har varit populärt liksom sen, alltså det började komma typ 2015 typ, när jag föddes. Men liksom, det började bli populärare typ de senaste åren, typ 2023, 2024. Men sen har jag också sett att och det här också, sen har jag också sett liksom att nu 2025, 2024 så har massa så här kändisar haft det. Typ Rihanna har haft det. Sett, och exakt. Så, och då har folk också kanske känt att då kan jag också ha liksom. Exakt. Men vet du vad, jag tycker du lägger bort dem där. För nu är det dags att öppna. Och för er som inte vet så finns det ju 3 olika serier med Labubusar. Det är Exciting Macaron, Have a Seat och det finns en till. Big End to Energy. Det finns Coca-Cola också. Ja, just det. Men jag tänker så här, att det är dags för dig att öppna din nu. Och sen tänker jag, när du tar fram paketen, att du även kan berätta vilken serie det är ifrån. För jag vet att du vet direkt. Det ligger på höger sida om dig. Okej, ska jag vara för upp? Nej, vänta, nu sa jag fel, för det är höger sida om mig. Vänster sida om dig så ligger den liksom bredvid stolen. Så att jag göra så här? Blundar jag så kan du bara ta liksom upp den. Det hade ju lagt den på ett annat ställe. Jag glömde det. Adele, jag hade lagt den på ett annat ställe bakom min rygg. Men ta fram dina händer och så blundar du. Okej? Jag är nervös. Och så visar jag tittarna här. här. Jag är jättenervös. Okej. Så, och så kan vi titta. Okej, visar jag nu. Ja. Exciting Macaron! Exciting Macaron. Och det var lite kul, för när jag frågade dig så sa du faktiskt att det var Exciting Macaron som du ville öppna. Alltså så här, jag sa ju lite så här att jag tyckte om alla, jag tycker om alla, men jag ville ju innerst inne helst så Exciting Macaron liksom. Men ska du visa vilka? Det här är ju en helt äkta, och det kan man se. Dels på att den är ljusblå. De fake brukar vara mörkblå. Sen har vi QR-koden här, har vi QR-koden som går till Popmart. Och då ska vi se, ska du visa vilka det finns man kan välja på, vilken du har? Den har så jag tänker man får den. Ja, den har du. Det får du ge bort den till en kompis eller något. Litchberry, den rosa. Green grape. Jag vill hälsa Litchberry, green grape. Sea salt coconut, toffee, sesame bean. Ja, och du har alltså sojamilk, men du vill ha den här litchiberry. Men sen finns det även frågetecknet där nere, och det är the secret. Tänk vad får det. Kan du berätta lite om secret? Ja, secret är ju den som
en av 72 får. Ja. Och jag har också sett, liksom, alltså jag vet hur alla secrets ser ut. För jag har liksom sett, men det är lite kul. Men liksom, den här är mörkbrun. Och den har en röd nos. Så lite djuraktig, så den är jättegullig. Och det är liksom 1 av 72 som får den. Så det är liksom, det kan vara så att man får den första gången man öppnar. Eller den 100:e gången man öppnar. Så man vet liksom inte. Nej, men alltså, tänk om du öppnar secret nu. Vilken vill du helst ha? Den rosa eller secret? Secret. Okej, men vet du vad? Då kan vi se. Du ska först öppna boxen där uppe, va? Ja, men jag är så gärna bara om jag får sojamilk. Men då kan jag ge bort den. Men jag är bara så här, jag vet inte, det var liksom... Tänk om du får sojamilk. Okej, ska jag öppna det? Man gör så här. Ja. Jag vet inte om det här går. Yes. Ja. Man får inte titta i kortet. Nej, det finns alltså ett kort där inne. Och det kan man också se att den är äkta. Det är om det ligger ett kort i lådan. Men det kan faktiskt vara ett kort om det är en fake. Jag vet. Men kortet, det är ju det som visar vilken Labubu du har fått. Så det vill man ju inte kolla på förhand. Nej. Utan då förstör man lite överraskningsmomentet. Hej, ja, då kör vi. Nu är jag så nervös. Alltså jag är så nervös. Ni fattar inte. Det är den jag vill ha. Och den. Ja, secret är den mörkbruna och vet du den rosa? Litchiberry. Tänk om du får sojamilk som du har. Nej, alltså vilken fail i så fall. Tänk om det är det är lite kul då. Ja. Nej. Nej. Nej, jag är jättenervös. Jag orkar inte. Nej. Nej! Fick du precis det du ville ha? Litchiberry, alltså fattar du? Nej, vilken tur du har! Det finns 6 olika plus the secret och du har redan fått sojmilk och så öppnar du den andra och du ville ha. Det roligaste är att sojmilk och litchiberry alltså, var de jag ville ha helst av alla förutom secret. Ja, alltså det är sån tur. Herregud, vilken fin. Ska du visa den? Och det här ser man, den här är helt äkta. Man ser vilken bra kvalitet den har också när den är äkta. Så fin! Gud vad fin. Det är det som är lite kul att när man vill samla på samma collection så måste man vara lite så här, alltså man är ju lite så här, man kan ju få samma flera gånger. Exakt. Men alltså du har ju ändå extremtur. Först fick du sojmilk förra gången som du verkligen ville ha och nu får du en rosa litchiberry. Men du har fortfarande fått secret. Nej. Men jag tänkte så här, vilken är din favorit nu? Om du tar fram den andra från samma serie. Du har ju sojmilk och litchiberry. Vilken är din liksom favorit nu? Den här är lite så här, inte tråkig men ni fattar liksom. Men alltså om jag ska vara ärlig så den jag vill ha mest av alla, alltså av alla i säljmarknaden var den här. Den matchar din t-shirt också. Jag älskar också. rosa, det är min favorit. Och den matchar min väska, min skolväska. Men ska du ha den idag på väskan kanske? Ja! Vi ska ju till Gröna Lund idag. Men glöm inte att kommentera vilken Labubu ni har eller vilken Labubu ni skulle vilja ha. Ja. Och ni är bäst, ni som tittar, och prenumerera för vi lägger upp en massa kul, eller hur Adel? Ja. Och ni är bäst. Hej då!